Och där är jag, Bonnie. Hur går det? Skoknytning på gång. Hur sitter på dig? Behövs det lite grejsor? Ja, det behövs lite skavsårsplöster. Ja, det är bra. Nu är det är ju dans. Den har ju kickat igång här. Så det är ganska härliga byer, eller hur? Och det är typ blå himmel också. Det har vi beställt. Och så har vi slottet som ligger här, eller hur? Ja, det har vi. Det är helt fantastiskt. Men jag ska berätta en ganska skojig grej för dig. Vad är det då? Ja, idag har jag skojat till dig inför den här. Vi brukar ha en liten laddning med grejer när vi ska dansa för att man ska liksom orka med. Och idag består det av djungelvrål, den gamla klassiken. Ja. Och sen blev det faktiskt lite raggarbilar. Det är Sveriges faktiskt mest köpta bil. Mm. Men jag har en liten överraskning. Och det är den här rackaren, förstår du. Och jag måste berätta, jag ska se om de ser den. Jag måste berätta om den här. För att det som är lurigt med den här, det är då det är Vira Blåtira från typ 70-talet. Ja. Och när man dricker den här, för varje klunk man tar, ja, då kommer det uppenbara sig en liten blåtira runt ögat så här, som pulserar. Boom, boom, boom. Och sen försvinner den. Och då kan man ta nästa klunk. Cool. Ja, det är helt magiskt. Det är det som är, den blev väldigt populär den här. Och det som är bra är att den är sockerfri också. Men ja, det är en magisk dricka, så att den ska du få prova. Själv kommer jag gå på de tunga grejerna. Den här, djungeljuice. Man heter ju inte Björn bara för att man heter Björn, utan det här liksom. Kolla, det är skelett, nästan lika smal som jag är. Ja, och sen så är det liksom. Jag har tagit med den här till dig, mamma. Ooh. Du bjussar på Nocco Mango alltså. Ja, men jag tror att vi kommer få en hel kväll här faktiskt. Så att nu får du skutta på dig, så hoppar vi på dansgolvet. Ja, så att jag ska bara gå och visa dem en liten sväng. Många grymmingar, men när vi kliver på då blir det bra det här alltså. Nu, de kör i ett svep idag också, så att det kommer bli riktig höghöjdsträning för alla inblandade. Nu kör de rock här. Vi kan ju se om vi kan se någon som kan bugga liksom ganska bra. Det är inte så himla. Se, de är duktiga allihopa. Det är ju då träningsgolv idag, så att vi kör ju liksom. Idag är det ganska mycket fri, men det är mycket teknikträning. Men här har vi en som är ganska tung faktiskt. Han är en SM-dansare. Och Bonnie och jag har faktiskt slagit honom en gång på Finlandsbåten när Cecilia och Tony Irving var domare. Då vann Bonnie och jag danstävlingen och han kom tvåa. Jag tror inte det var den parten han dansade med då, utan det hade han någon annan. Men ja, ni fattar ju, det grejer händer ju ganska bra grejer här. Hur går det, Gullan? Ja. Men nu får du nog vinka hej till alla. Sitter plåstren på som de ska? Ja, det gör de. Ja, men då får vi säga det då. Ja, det gör vi. Puss, puss. Ja, hej, hej.